Huset är vackert och nybyggt, bara 5 år gammalt. Men ändå river man nu ner den putsade fasaden för att ersätta den med en ny i trä. Orsak: fasaden är fuktskadad och de som bor i huset har blivit sjuka av mögel. Klassiskt problem som finns på alla de här husen här kan jag tänka mig. Och det är att man har satt plåtbeslag på utsidan som man har skruvat rakt in i en träbit utan att täta. Och då har vattnet letat sig in här och drar in i det bara träet som vi kan se här. Är detta enligt reglerna? Nej. Min eksem slår ut jättemycket så jag blir jätterörd och det klias och svider. Och sen när jag tar smörjning så svider det jättemycket och gör jätteont. Och hur säker på är du att det beror på huset? Det är för att innan vi flyttade till huset så fanns det inte och gjorde det, hade jag inga eksem nästan. Det är inte bara familjen Löfströms hus som är felbyggt. Bland de 120 villorna i området är det många som har fuktproblem. Men med lite fogmassa så löser det sig, menar egnahemsbolaget som låtit bygga Skogabergsområdet. Och bolaget har rekommenderat husägarna att anlita en tätningsfirma. Vi har inte fått någon hjälp. De har överhuvudtaget inte hört av sig utan de hänvisar genom deras advokat. Och vi har ju också advokat och har stämt dem. Och därmed så har de mer eller mindre tvingat oss allihopa att vi skulle foga in möglet. Och det kostade 15 000 som alla har betalt själva. Och det tycker du inte är lämpligt? Nej, du kan ju inte foga in någonting som redan är skadat. Hur ser det ut? Ja, det ser verkligen illa ut här. För att man, om man kommer med kameran lite närmare här så ser man vad som finns innanför här i form av mögel och fuktskador i den kartongklädda gipsen på insidan här. Just det här huset vi sitter i över 5 år. Och nu plötsligt har man tvingat då på att man ska täta på utsidan. Varför gjorde man då inte det innan för att se hur det hade kunnat bli? Men vad tycker du om det då? Att man ska bara sätta igen hålet? Ja, jag tycker det är beklämmande och skrämmande att man gör det. Jag sitter här just nu och hostar så jag vill inte sitta här längre. Så att jag tror att vi ska dra oss undan det här lite grann. Så får snickaren sätta igen det här. Att riva ner den gamla fuktskadade putsade fasaden och bygga upp en ny i trä kommer att kosta minst 500 000. En summa som husägarna nu kräver att egnahemsbolaget ska betala. Men det vill bolaget inte göra. Vad vi vill göra, vi har försökt att vara aktiva här, informerat fastighetsägarna om problematiken, att de ska vända sig till sin byggfelsförsäkring som vi har tecknat i samband med att vi byggde det här för att just hantera sådana här problem.